Hej allihopa! Idag promenerar vi i Uppsala. Det är fint väder, solen skiner, det blåser lite. Jag är hungrig. Jag har blivit hungrig. Jag vill äta. Vi är hungriga. Vi har blivit hungriga. Vi vill äta. Det finns en restaurang här bakom mig. Vi ska gå på den här restaurangen. Vi ska gå och äta. Vi går in i restaurangen. Vi ställer oss i kö. Vi köar till kassan. Vi beställer mat och betalar. Vi får ett kvitto. Den 2 augusti 2023 klockan 13:59. Vi har beställt 2 pizzor. En pizza kostar 180 kronor. Att betala 360 kronor totalt. Det här är kvittot. Spara kvittot. Kundens exemplar. Vi har fått en sådan puck. En dosa. Som börjar vibrera eller pipa när maten kan hämtas. När maten är klar börjar den vibrera. Nu sitter vi och väntar på att den ska börja vibrera. Maten är klar. Vi går och hämtar våra pizzor. Vatten ingår. Jag tar ett glas vatten. Vi sitter och äter. Jag äter den sista biten. Jag har ätit upp pizzan. Nu har vi ätit. Nu är jag mätt. Nu är vi mätta. Jag är mätt och belåten. Det är nästa dag. Igår promenerade jag i Uppsala. Jag promenerade med min man. Det var fint väder. Solen sken. Det blåste lite. Idag är det tråkigt väder. Himlen är grå. Det regnar lite. Det är varmt, men det är lite tråkigt. Jag blev hungrig. Vi blev hungriga. Jag ville äta. Vi hittade en fin restaurang. Vi bestämde oss att gå in och äta lunch på den där restaurangen. Vi gick in och ställde oss i kö. Vi köade. Vi beställde 2 pizzor. En pizza kostade 180 kronor. Vi betalade totalt 360 kronor för de 2 pizzorna. Vi fick en puck, en dosa som börjar vibrera eller pipa när maten är klar. Vi satt och väntade på att den där pucken skulle börja vibrera. Sen gick vi och hämtade våra pizzor. Vatten ingick, så jag tog ett glas vatten. Vi satt och åt. Vi njöt av maten. Jag åt upp hela min pizza. Sen blev jag mätt. Jag var mätt och belåten. Efter lunchen fortsatte vi vår promenad en liten stund till. Efter promenaden åkte vi hem. Det var min dag igår. Hoppas att du gillade den här videon. Vi tränade på presens och preteritum. Eller hur? Tack så mycket för att ni har tittat. Vi ses i nästa video. Hej då!